Och där är vi igång. Hjärtligt välkomna till David Kringlunds alldeles fantastiska YouTube-kanal. Med mig, Edvard Blom, som gäst och gästgivare kan man säga. För vi träffas hemma i mitt gulgröna kök. Och David har tagit med sig några små skatter ur källaren. Nämligen i form av en stor uppsättning ipor och dipor och apor och ipakusiner och ipasysslingar av olika slag. Och de tänkte vi nu inmundiga och försöka förmedla er hur de smakar och varför ni också bör trycka i er dem, eller inte. Ja, det är ett otroligt intro. Tack så mycket. Tack! Hela idén här är att vi ska prova, eller idén till videon var liksom, nu ska vi hitta den godaste, eller de godaste iporna. Så vi har ju lite så här splittat upp det och försökt hitta det som vi själva tycker är gott, ungefär hälften. Mm. Och här har vi resultatet av det. Om ni tycker att vi har missat något så får ni gärna kommentera under avsnittet. För vi vill ju gärna också ta del av alla tips liksom på temat. Vi älskar ju det här. Men det här är någon slags urval av det vi tror är bland det bästa som finns på Systembolaget i sin genre. Och det är väl en 16-20 buteljeringar någonting det här. Mm. Så att det är en del som ska gås igenom. Ja. Och om vi börjar med att sammanfatta kategorin då, som vi har framför oss här. Går det ens? Ja, alltså man kan ju säga att Indian Pale Ale var ju en brittisk ölsort historiskt ett par hundra år tillbaks. Jag kommer inte exakt ihåg om det var tidigt 1800-tal eller när den kom. Men det var ju en öl som har en ljus pale ale, är ju bara en ljus ale. Men man Indian Pale Ale så efterhumlar man den också. Man torrhumlar den på slutet. Man öste helt enkelt i lite torrhumling i själva faten. Och det här hade ju, sen har det här sagts lite, ja men skickade man verkligen till Indien eller inte och så. Men tanken var i alla fall att det är en sort som håller mycket längre. Så att den klarade långa den klassiska förklaringen liksom. Är att den klarade att skickas till Indien och tillbaks. Och exakt om det stämmer eller inte vågar jag inte svära på. Men det stämmer åtminstone att den håller att skicka långa vägar och att den heter Indian Pale Ale. Och antagligen finns det ett samband där. Men det var en ölstil som i princip hade dött ut när vi kom till 1980-talet. Men i USA, när nya hantverksbryggeritrenden kommer och dyker upp på amerikanska västkusten, vissa bryggerier som vill jobba med gamla ölstilar och testa, då börjar de försöka mer eller mindre återforma en Indian Pale Ale. Lite inspirerat av bryggerier som fortfarande fanns i England. För Samuel Smith till exempel, det här gamla bryggeriet som brygger i stora stenfat och har väldigt traditionellt. Därifrån hämtade man mycket inspiration hur liksom en gammal engelsk ljus ale skulle se ut. Och det fanns några andra bryggerier också. Sen läste man på och så försökte man lite mer göra verkligen en riktig gammal engelsk IPA. Fast man sa inte IPA då, man sa Indian Pale Ale, annat inte behövt förkorta. Men sen kommer man ganska snart att man börjar experimentera just med den här ölsorten att använda amerikansk vildhumle som då börjar odlas också i USA med tiden. Och den har ju en helt annan smak, det har ju det här grapefruktiga, det här är en helt annan typ av bäska än den europeiska ädelhumlen. Och där börjar hela den trenden som vi egentligen ser på bordet. Sen har man ju gått från den tidiga IPA:n som skulle vara mer engelsk till den här med amerikansk humle till mer och mer humlad över till östkust-IPA:n som jag har det här fruktiga, exotiska smakerna också, inte bara grapefrukt. Så det är lite hejsipa. Hejsipa, vi hänger ju ihop med östkust-IPA:n och diporna som är starkare och de väst kallar man ofta apor nu. Det finns ju en stor släkt av olika IPA-varianter kan man säga. Mm. Ja, det gör det verkligen. Och det blir väl en bra, det blir spridda skurar här. Det är lite av varje liksom. Ja, men det är det. Men om vi ska, ja vi ska ju först och främst börja med någonting att dricka dem ur. Ja, men det tycker jag. Ja, vi hittar något glas här. Häng på med kameran här, Kim, så kollar vi lite grann vad. Men jag gillar att dricka ur glas på fot. Du gillar dem. Så de där gillar jag. Varför är de bra att dricka IPA ur då? IPA vill ju ha helt normala. Allt man dricker ska ju fånga doften. Så det ska inte spreta ut för mycket. Och här är det ändå att det fångar hyfsat. Det är inte riktigt tulpanformat, men det buktar ju och går in. De är ganska stora så man kan fylla upp en rejäl och ändå röra runt lite när man ska prova. Stabila som jag tycker är ett klassiskt ölglas. Och om vi inte skulle börja med den här som är då en sour ale. Den skulle vi kanske ha testat i förra. Ja, den känns som den ligger lite nästan mer åt den förra än den här. Vi tar den första, det blir en bra bro mellan våra provningar. Ja, precis, så går vi över.
Och ni som har missat förra avsnittet där vi provade suröl av olika slag, så rekommenderar jag er att gå in och titta även på det. Ja, det blev en bra provning. Det blev väldigt bra. Det är nog en timme långt avsnitt. Då är vi fortfarande tunga och seriösa. Den här gången vet jag inte riktigt hur jag ska hålla ihop. Den här har ju en annan färg än vad vi såg på de surören där. Det här är mer av en mörk liksom surör. Det är ovanligt. Men smakmässigt är det ju en suröl och inte en IPA skulle jag säga. Men den här har lite av den här ättiksvinäger-smaken. Ja. Vi sa förr att alla var väldigt välbalanserade. Den här är god och bra, men inte kanske så balanserad. Utan det kräver att man gillar verkligen... Alltså det är lite som kinesisk sötsur sås, fast utan sötman. Alltså det är väldigt surt. Det är en ganska långsökt referens ändå. Sötsur sås, ja. Ja, men säg ättiksgurka då, eller... Nej, men förstår du vad du menar? Den här skarpa syren. Det här är inget jag dricker till vardags, eller skulle vill dricka till vardags. Jag kan ta en litet glas någon gång. Men det är, för mig är det för skarp syra för att vara liksom helt intressant. Den hade nog kanske kommit sist faktiskt av surölsprovningen. Ja, det hade den nog gjort. Och den kommer ju definitivt inte att gå och bedöma med någonting utav det här. Nej, det kommer den inte göra. Ja. Så från det sura till lite mer kraftfullare grejer, då tror jag nog att en session IPA kanske poppas. Det låter väl vettigt. Ja. Den är ganska låg procenthalt då. Ja, exakt. 4,2%. Skulle du säga att det är det som sammanfattar en session IPA, eller varför heter det en session? Session är väl en översättning av säsong, och säsong är ju alkoholsvag, men har ju också en viss stil, smakstil i och för sig. Med mycket kryddighet och... Den här är en väldigt fin doft. Nu ska jag väl informera att just IPA har jag lite svårt för. Det är av de, vad ska man säga, 7-8 vanligaste ölsorterna är det den jag har liksom, om jag inte räknar internationella lager som jag inte ens räknar som en ölsort utan bara går bort. Jag tycker om en del IPOR, men det är inte min favoritsort. Jag kan bedöma många som bra utan att jag själv uppskattar dem. Det är svårt att tänka sig med tanke på att du gillar smakrik öl. Ja, det gör jag. Jag tycker jag älskar ju mycket. Men är det den här intensiva bäskan som eller så här, den här intensiva humrig karaktären? Jag älskar vissa typer av intensiv bäska som är en pilsner kan aldrig bli för bäsk för mig till exempel. Men det är vissa typer av humle när det blir en sorts fadd bäska som jag har svårt för. Och framförallt det är östkustiporna jag har lite svårt för. Jag tycker den här är helt okej. Okay. Jag tycker om att den är ganska svag, att den är ganska lätt. Typiskt somrig sådär. Man kan ta några stycken mellanöl. Negativt är att den möjligen... Den går som mellanöl. Den är lite... Ja, alltså 4,2 traditionellt mellanöl. Det finns någon form av lite sötma som jag tycker går lite för långt. Men det är väl en ganska bra gräsklipparöl det här? Jo, men precis. Ja. Precis. Dricka välkyld. Och kanske liksom. Till någon mat som har lite sötma i sig. Typ grillat med en glaze eller så. Då skulle man inte känna den här sötman. Utan då skulle den bara balansera. Just det. Ska vi gå från då det svenska bryggeriet Poppels till någonting amerikanskt? Ja, vi har ju två. Vi har ju Lagunitas. Visst är väl både Lagunitas och Sierra Nevada. Det är väl amerikanska hantverksbryggerier. Och Sierra Nevada var väl i princip den första, en av de allra första som kom till, inom IPA-familjen som kom till Sverige. Vi hade ju haft amerikansk humle lite grann i Lundgrens lager och i Hell som gjordes på Akkurat. Men när de riktiga IPA-erna började komma in så är det i alla fall någonting inom den amerikanska liksom, familjen, det moderna, så får man säga att Sierra Nevada var en av de absolut första, kanske den allra första. Åtminstone en av de två. Och det här... Vad är en av de första? Är det ens en IPA? Det är en pale ale det här. Så har man samma tema. Ja, pale ale med amerikansk humle. Det var en av de första hantverksölen som jag började plocka ner i den brandkasse som jag så gärna köper. Jag gillar att plocka liksom, ihop saker och ting som jag inte har testat innan för att få lite mångfald just. Det här är fräscht, snyggt, välbalanserat. Det har den här ganska kraftiga, liksom, fruktiga bäskan, men... Jag gillar den här, jag tycker den är kanon. Alltså. Jag tycker också den är väldigt bra. Men kan vi inte jämföra den då mot typ Lagunitas? Nu är Lagunitas här, den är 9% liksom, så det är ganska bra tryck i den. Ja. Den här är 5,6. Men fortfarande just den här amerikanska, liksom... Lagunitas är en hustrus favorit, vet jag om det... Lite roligt för den heter Gunilla, så blir det man säger Lagunilla istället. Men...
Men det här är inte den vanliga som du säger, utan det här är en specialare, en Maximus. Mm. Men heter de inte Lagunitas Maximus IPA? Att det här är kolossal IPA? Ja, just, 9%. Just det. Ja. Det är säkert mer humle också när man gör det på det viset. Ja, förmodligen. Och jäser ut den på ett annat sätt, definitivt. Den här har ju... Det är sött, det är mycket ananas, eller lite ananas toner. Men ganska mycket sötma och lite ganska bäska. Men jag tycker sötma är det man verkligen... Ett visst alkoholtryck som trycker på. Jag gillar den här alltså. Det hade varit fint att dricka den här som första öl på kvällen. Mm. När man liksom... Vill komma igång lite. Ja, exakt. Men rent smakmässigt komma igång lite om man säger så. För om man dricker en session IPA till exempel. Jag tycker att det kan bli lite för lättdrucket. Ja, jag förstår. Så det funkar bra som en... Ur en törstsläckande synvinkel, om man säger så. Men det här är mer liksom att landa lite grann, få stora smaker. Det är gott, lite mer sippvänligt. En sån här är mer när man är ensam. Det är inte när man ska ha en ölkväll, utan mer när man tycker att man vill ta en öl en vanlig vardag eftermiddag. Liksom. Det blir lite på samma sätt som man kan tänka med cocktails då. Om man ska dra den referensen att det här skulle kunna vara en Tom Collins. Det är lättdrucket. Och till och med det blir liksom klunkvänligt av den anledningen. Inte så mycket motstånd. Det här blir mer av en old fashion då kanske. Så det är lite motstånd. Så du sippar lite mer. Och jag uppskattar det. Liksom, ja, men jag förstår. Jag kan tycka det är lite jobbigt med den här sötbäskan som är vanlig i den här typen av öl. Mm. Att man blandar... Det finns ju sötsurt som sagt i kinesisk matlagning och i sill och sådär. Men det här är ju sötbäskt. Och det är en lite udda variant man inte har så ofta i mat annars. Men det är som att sockra sitt kaffe. Eller att ha socker i bäska droppar liksom. Den är snygg och välgjord, men inte riktigt min favorit rent smakmässigt. Men därmed är det inte... Ska vi ställa den där eller? Vi kan ställa den där för att den objektivt är bra. Men kanske inte riktigt vad jag liksom skulle välja rent smakmässigt. Nu har vi ju Oppegårds trippel IPA. Ja. Turbo trippel IPA på 11%, 75 centiliters butelj. Det känns som att om vi testar där, då pikar vi rent liksom kraftsolhetsmässigt. Så går vi på ett annat där. De brukar, så det här är ganska mycket, att de både kallar den turbo. Det finns ju deras turbo stout är väldigt bra. Turbo och trippel liksom, IPA. Det känns som att de verkligen vill signalera att det här är någonting lite kraftigare än det de brukar göra. För annars är ju de gör ju jättebra saker, men de gör ju ändå liksom riktat till många mer än bara för att göra konstiga saker för en liten grupp kännare. Det känns lite som att Oppegård försöker hävda sig så mycket, utan de gör bra öl och vet om det liksom. Han är ju liksom Björn som driver, det är ju lite grann han är absolut inte en flamboyant person, utan han är lite mer sådär liksom... stillsam och lite tystlåten som man knappt lägger märke till när man vet vem han är, om det är på någon ölmässa eller så. Framförallt märker man ju att han gillar att brygga öl och har gjort det länge liksom och är väldigt duktig på det. Det här är precis samma sötbäska som den här har. De är väldigt lika varandra. Ja, de är väldigt lika. Jag får hälla lite mer än där igen. Jag sköljde ut när man tar en stänk. Den här blir ännu sötare på något sätt. Ja, lite mindre bäska, men eller bäskan kommer senare i smaken. Den här slår bäskan till på en gång. Mm. Den här är lite mer efterbäska. Kanske mer torrhumlad. Bägge är väldigt sötbäska och väldigt snarlika. Det skulle jag säga också. Inte riktigt min stil, men välgjorda. Gillar man mer åt bäskan då, så går man på den där. Och det blir ju bara liksom enligt egna preferenser. Men vi ställer dem på samma då kanske. Det kan vi göra. Finns det inte en enda internationell lager som du känner? Men det här är ändå ganska bra. Nej. Alltså bra, vad är bra? Jag kan ju säga att det här innehåller inga tillsatser. Det här är gjort på ett korrekt sätt. Det här innehåller rent vatten. Men det finns ingen internationell lager som jag hellre dricker än Ramlösa med ett stängt konjak i, som gör samma alkoholhalt. Liksom. Då behöver jag inte dricka öl, då kan jag dricka en grogg. Det här är ett bryggeri som jag vet att du gillar. Ja. Vreta Kloster. Vreta Kloster är ju dubbel-IPA. Fullständigt geniala. De gör ju Abedissan och de gör sin julöl och de gör massa belgiska öl, det är det de gör annars. Den här har jag inte prövat och det här är ju något helt annat, för de jobbar bara med traditionell belgiska öl i övrigt. Mm.
Och det här är alltså en IPA. Och det är ju lite oväntat. Pestdoktorns IPA. Så istället för en nunna som det är på de flesta andra så är det en pestdoktor som är lite läskig på framsidan. Här skriver man också ut konstnär. Så ja, det är Mikaela Leo står det här. Och det känns ju som att de har jobbat igenom liksom etiketten ganska noggrant där. Nunnorna på bilderna annars är ju Vreta, det ligger precis vid gamla Vreta klosters klosterruin. Och anspelar ju på att det är ju klosteröl i smaken de flesta. Och har då många av nunnorna, det är hans hustru och hans mamma och lite grann sådär bryggaren som har avbildats. Men vem pestdoktorn har haft som modell har jag inte hört talas om. Nej. Om vi läser på etiketten, det kan vara kul. Det brukar säga mycket om vad de själva vill att man kommunicerar. Pestdoktorns dubbel-IPA erbjuder tydlig beska från både europeisk och amerikansk humle i kombination med fruktiga toner från den belgiska gästen. Ja. Då ölen enligt tradition efterjäser på flaskan kan viss gästfällning förekomma. Förvaras mörkt, svalt och stående, serveras för 8-10 grader. Den här är lite kallare nu. Men just gästfällning tycker jag är kul, för att jag tror att det kan skrämma många som kanske inte är vana hantverksölsdrickare. Vad har du att säga om gästfällning? All öl blir egentligen godare om man inte silar bort gästen. Men därför har man oftast behållit den i mörköl där det inte syns, men tagit bort den i öl där man vill ha det helt klart. Och ju mer industriölsmässigt det blir, desto mer har man tyckt det varit viktigt att ta bort all gäst så att det inte ska synas något skrums. Första gången jag fick en öl med gästfällning, det var i Düsseldorf tror jag. Pappa sprang in på stationen, jag var fruktansvärt törstig. Och han hittade ingen läsk, så jag var inte alls gammal. Jag var inte så här 14 när man får börja gå på krogen, jag var också snarare 12-13. Och det enda han hade hittat var en Berliner Weisse mit Schuss med folköl och styrka. Som jag fick, och det skulle ju blivit eld och lågor av i vanliga fall, men det var fullt av såna här stora gästklumpar. Jag hajade inte att det var gäst, jag trodde det var liksom, jag vågade inte dricka den för både mamma och jag trodde liksom det var något fel på drycken när det innehöll allt där leran på botten, så första gången. Men sen började jag ju naturligtvis dricka Weissbier sådär i tonåren och där är ju, så gästfällning tillför jättemycket smak. Och här är ju inte bara det, här är det ju flaskjäsning också stod det. Och då blir det ju, alltså champagnemetoden. Ja, det här måste ju vara en blandning av IPA och en belgisk klosteröl. För doften är totalt jästdriven. Ja, så som jag ofta upplever belgisk öl. Ja, liksom, så här skulle du inte ha någon tanke på IPA. Du skulle tro att det just var någon form av belgisk klosteröl. Även när det kommer till smaken. Ja, det är svårt att sätta att det är en IPA, eller? Det är ju den amerikanska humlen som dock skiljer sig totalt. Så här smakar Belgoklubben, som är väldigt trevlig, som man kan beställa, som man får 4 gånger om året, en stor belgolåda med belgöl. De väljer inte bara belgiska öl, utan de varje gång har de någon, en eller två flaskor som de har gjort i samarbete och åkt ner till någon bryggeri i Belgien och samarbetat. Och då tillsätter de ofta amerikansk humle till en i övrigt traditionell. Så det, där får man den här typen av öl. En belgisk öl i botten med en amerikansk humle skiljer sig fullständigt från annan belgisk öl, just för att den här amerikanska humlen har så speciell smak. Alltså, den här blir, jag förstår den på ett sätt, men för mig blir den för mycket liksom. Det blir som att dricka en fond nästan med liksom. Alltså det blir så jäkla koncentrerade smaker här. Den är oerhört mycket, det är mycket ek också. Ja. Och den är tjock. Samtidigt har den inte det här sötbeska som de här, som jag har lite svårt för. Så jag har ingenting av det här som liksom det här sötbeska som känns lite. Utan jag tycker den är jätteintressant och snygg. Men den är mer svårdrucken än deras övriga skulle jag säga. Det är en öl man sippar i rätt små mängder. Och kanske till mat. Ja, men typ nästan liksom så här. Att det blir motsvarigheten till ölens portvin nästan. Alltså liksom det blir väldigt koncentrerade smaker. Eller en kraftigt rödvin. Väldigt ekat, tjockt, ja, verkligen, tungt rödvin. Liksom. Ja, alltså, men det... Kvalitetsmässigt då, på något sätt. Ja. Kanske här. Jag hade nog inte köpt och druckit den här. Jag tycker den blir lite för mycket. Liksom. Men det är ju verkligen, men det här är ju naturligtvis mycket mer... Alltså det är ju en högre pretension än en vanlig Sierra Nevada. Men det är lite som skillnaden mellan en jättesvår maltvisk eller ett väldigt udda vin. Liksom. Allting som är jättesvårt är inte det man vill dricka ofta och mycket av. Utan, men den där behöver nog, ja, den kanske man ska ge några gånger, fundera över, smacka på. Jag tror så här, om man är intresserad av att testa liksom vad IPA och ale och så här kan vara,
så är det ju inte trist att slänga ner en sån där. Typiskt ölprovningsöl, ja. I korgen liksom. Mm. Och så här, så testar man det som man annars dricker och gillar. Och så jämför man här. För det är kraftigare än det mesta jag har testat så. På temat. Men det faller mig inte i smaken rent så här preferensmässigt sådär. Härifrån kommer det vara svårt att ta någonting kraftigare, men jag tror så här, vi hugger bara in i högen av ölen. Ska vi inte ta... Vi rensar munnen med lite vatten. Passa på gurgla ur. Gästfällningen på det där viset. Ska vi ta storfräsaripan eller? Nej, det är också storfräsaripan. Är det så att Mackan har ett genuint ölintresse, eller är det bara liksom ännu ett... Är det en kändisöl om man säger så? Det här är nog ett genuint ölintresse. Mm. Och det skulle inte förvåna mig, jag tror han har någon form av kompis, någon form av relation med bryggeriet, annars tror jag inte han skulle valt Forsbryggeri i trakten av Motala, men det vågar jag inte svära, men min gissning är att han har någon koppling till bryggaren också, men den är god den här alltså. Mm. Det tycker jag ändå. Eller den ändå har, alltså. Det den har ingenting liksom av det här som tar emot någonting som stöter, och den är ändå smakrik och har, den har en lite ganska så här standard, tills på slutet när det är en liten eftersmak som är lite individuell. Den påminner faktiskt om vissa såna här engelska lantliga ale, typ det här lite ostsmaken som engelsk ale kan ha precis på slutet. Eller man brukar tala om gödselstack toner också, det både i ost och i engelska ale. Jag har svårt att liksom relatera till referenserna och sådär, men tänk en landlord till exempel, den har ju lite smaken som är liknande. Ja, jo, du har rätt. Jag tror att när vi liksom kollar på hela utbudet här, så trodde jag nog att de mest etablerade varumärkena skulle vara de som imponerade mest. Jag vet inte varför jag kände så, men den här var ju mer liksom ett wildcard kanske. Ja, men verkligen. För mig så är det här passar mig helt perfekt. Jag tycker att den här är jättegod. Alltså den här kommer jag köpa mer av. Okej. Jag gillar den. Ska vi försöka dela upp i västkust och östkust? Eller nej, det är för jobbigt nästan. Alltså vi kör på bara. Ja, ska vi testa den här eller? Vi tar den. Jag tror inte att den här kommer vara så bra. Nej. På grund av att jag testade deras tonic en gång. Och den tyckte jag inte var så bra. Okej. Och det är jävligt tråkigt att gå runt och ha sådana fördomar. För det är mycket möjligt att den här är väldigt bra. Ja. Eller hur? Jag har druckit en dessert, alltså en söt, stark öl från dem. Och en glögg från dem som var bra båda två. Mm. Det ligger ju alltså i en gammal stationshus i... Någonstans ut med pendeltåget, typ Upplands Väsby eller någonstans där. Jag har inte varit där, men jag har tänkt åka dit ett par. För mig så jag tycker att den här smakar för mycket spannmål alltså. För mig så smakar det liksom som att, alltså det är verkligen, det är tydligt för mig att det är spannmålsdrivet. Maltigt verkligen. Men det är svårt att ens säga att det är maltigt, för att den här är ju också maltig på ett sätt. Den här liksom grova maltiga smaken som är nästan söt så här på något sätt. Den här smakar ju liksom som att du biter på liksom havregryn eller den här liksom spannmålsdrivna känslan. Jag tycker det smakar bäska droppar och gummibjörnar. Gummibjörnar? Ja, det är någon alltså så här tutti frutti eller gummibjörnar eller geléhallon. Alltså det finns någon form av godisestrar i det hela. Mm. Och så bäskan, jag menar, bäska droppar överdrivet, men alltså det är en kraftig, rejäl IPA bäska. Men det finns också någonting, inte det där sötbäskan som då, men det finns någonting som är lite det här syntetiskt godis. Alltså jag tror så här, jag finner en aningen obalanserad för att jag tycker att spannmålskaraktären sticker ut så mycket. Men jag hade nog hellre druckit den här än de här. Tidigare. För jag tycker liksom den är lite mer lättare att ta till sig och... Ja, men jag skulle också lägga den någonstans där. Den hade varit ännu bättre om det inte hade varit så jäkla maltigt då. Ja, jag förstår. Jag brukar ju gilla sådana här maltiga när det är som engelska, en engelsk ale. Alltså mycket kola, maltig, alltså mörk ale, kola, karamell, sådana toner, toffee liksom. Det gillar jag, men det här är en helt annan typ av maltighet. Mm. Men den har också en intressant doft. Det är gästen som sitter i doften snarare. Jag tror att om du drar liksom
från kornfältet. Och så tar du en tugga. Den maltigheten på något sätt är det jag känner här. Även att det inte ens har blivit malten. Men det är inte liksom maltighet heller. Det är spannmålsdrivet. Ja, det är spannmål. Rakt upp och ner. Nu tar den här. Den har jag druckit innan. Tycker du den är bra? Mm, intressant. De här häller man uppifrån. Väldigt ljus. Här talar vi verkligen pale. Indian pale ale. En glutenfri Indian pale ale. Ja, vad bra. Det är ju fantastiskt om de blir lite mer glutenfria. Den här är citrusdriven. Ja, minst sagt. Doften var ju väldigt citrus. Ja. Mm. Den har ingen sötma, den är torr och fin. Bäskan kommer på slutet. Men först är det bara citrus. Och sen kommer en bäska. Den här gillar jag. Den är bra. Mm. Den är riktigt bra. Den är riktigt fräsch och somrig. Det skulle vara god till fisk och eller bara en sommar. Jag ska jämföra den med vaden. De är ganska olika, va? Bara för att den stod främst innan. Ja, okej. Okay. Om du tänker att den är bättre eller inte. Om den kan förstå där. Den är faktiskt... Den är bäst hittills, va? Jag tror faktiskt det, faktiskt. Mycket citron. Det är nästan en sån här 70-talets våtservetter där. Liksom. Det... Ja, jag kan förstå det. Men på ett bra sätt. Ja, på ett bra sätt. Alltså den... Det är inte den jag dricker varje dag. Men vill jag ha en fräsch... Folk talar ju alltid om så här... Alltså på Carlsberg vet jag alltid förr i tiden. När jag hängde mycket där på deras visningar. De brukar ju alltid försvara internationella lager med... Jo, men en varm dag när du har klippt gräsmattan och det är 25 grader. Då vill du inte ha något så tungt, du vill ha en... Nej, jag vill inte ha en Carlsberg Hof då. Men den vill jag ha då. Ja. Alltså, det är typiskt. Det där är ett jätteintressant alternativ till Hogarden eller en lätt Weissbier eller något sånt. Alltså, när det är somrigt och hett och du vill svalka och du vill ha det här citronfräscha. Ja, definitivt. Mm. God att dricka i många sammanhang. Och än så länge den bästa gräsklipparölen också. Det är också. Det som jag tycker är liksom bland det godaste ölväg som vi har faktiskt. Mm. Den här. Från Stigbergets. Yeah. West Coast IPA. Måsen brukar den ju kallas. Den har blivit väldigt liksom känd för designen. På något sätt. Det här de har ju... 4-5 varianter också. Dipan har ju 2 måsar. Lillmåsen tror jag de har också som är så här en 3-5. Den brukar jag köpa faktiskt. Den finns på Ica nära i Järvastaden, tycker jag är härligt. En liten Ica-butik. Men den är svinbra. Alltså en halvliters burk 3-5 som verkligen står sig. Men det här är liksom värt att slänga lite pengar på, tycker jag. Jag tror att den här burken ligger på typ 30 spänn där någonstans. Men det spelar liksom ingen roll för att det här är så jäkla bra. Om man tänker på vad det kostar att köpa en öl ute på krogen, så tycker jag ibland att man ska ta med sig det tänket när man kommer till Systembolaget. Man måste unna sig mycket mer pris för det. Och det här är ju en östkust-IPA, fast de kallar den West Coast. Det är ju då ett skämt för att de brygger den i Göteborg som är västkusten. Mm. Och det har ju då, den här har ju sabbat all förståelse om vad som är västkust och östkust-IPA i Sverige. Ja. Men jag måste säga att jag är inte hyperförtjust i den här. Nej. Men jag tycker den är otroligt, jag tycker den är den bästa varianten av östkust-IPA. Jag har haft mer än på säkert hur många av mina provningar som helst. Ska jag ha en IPA på en provning så tar jag den här just för att den är så otroligt snygg och välgjord och perfekt i sin klass. Jag skulle ge en toppbetyg om jag satt som domare. Men jag tycker inte om det. Nej, men, jag är ju nog professionell för att skilja på vad som är en riktigt bra öl inom sin klass och vad man själv gillar. Det är inte så att jag inte kan dricka den. Jag tycker den är helt okej för mina preferenser. Men det är inte riktigt min smakpalett. Nej, men jag tycker ändå det är rättvist. Alltså det du säger där. Att så här, även om du inte gillar den öl så kan det fortfarande vara... Man känner att det är bra. Liksom. Absolut. Jag kunde känna så där lite... När den här kände jag så här, det är svårt att... Men... Ja. För mig så är det där verkligen bland det godaste jag vet. Det är jättemånga. Den är ju oerhört populär och den med all rätta liksom. Men det är något i mitt smaksinne i hjärnan som har lite svårt för det där kombinationen sött och bäsk. Det är samma med de här två och den. Att det är det där jag har lite. Så för mig går egentligen alla hejsyporna bort liksom, om man ska ha mina personliga preferenser. Liksom. Många har ju tyckt att vi ska göra de här testerna. Att vi ska blindprova liksom. Ja. Jag tror att det blir ganska tråkigt att titta på, dels.
Men ibland så kan det bara vara skönt att liksom ge enkla reflektioner kring när man testar. Och det är väl det lite vi gör här. Men jag tror det är kul att göra att någon gång som avbrott, för det blir en helt annan videoidé. Jag har gjort det en gång med Matgeek. Vi hade en julölsprovning för massa år sedan, precis när jag nyinflyttade. Ja, den har jag sett, ja. Mm. Ja, och då var det blindprovning. Vill ni se blindprovningar? Så, säg det då. Ja, och hojta till i kommentarsfältet här så får vi se liksom om det kanske ändå är värt att styra upp något sånt. För det är klart, man vet vilka man haft med, man vet, man känner en del bryggare och sådär. Det är klart att det kan spela in lite grann. Ja, jag tror så här, för mig så det där, eftersom att jag alltid köper den här i princip. Och alltid, liksom, jag har liksom bra, jag har härliga minnen från när jag druckit den där. Och jag tror att det spelar in liksom i att säga, jag tycker att den där är fenomenal. Det är som jag med Sleepy Bulldog som vi kommer, eller Sitting Bulldog. Man tänker på, man har det här är en ny varianten, men man kommer från Gotlandsfärjan, det är Almedalen. Det första man gör är att gå in i första bästa bar och beställa in liksom något från Gotland. Så sen är man på provning i källaren och natt några senare på själva bryggeriet. Det är klart, allt sånt väger in. Eller alla tyska öler, liksom hela min ungdomstid växer ju upp. Liksom. Ja, jag tror verkligen mycket på det där liksom. Mm. Hur man kan koppla minnen och även hur en plats kan vara förankrad i en dryck också. Liksom. Så är det ju. Mm. Vissa drycker är fantastiska på en viss plats och en viss årstid. Ja. Till och med, alltså det jag älskade mest i ölväg när jag var ung, det var ju liksom när man kom ner till München och gick in på Hofbräuhaus eller Löwenbräukeller eller någon Biergarten, Hofbräu Biergarten eller Schlossgarten eller så. Alltså det var ju en upplevelse som slog allt i öldrickande. Sen med tiden när jag jobbat liksom med öl mycket så har jag ju förstått att ja, en vanlig Helles är ju inte jättekul. Det smakar malt och honung sådär. Men stället där man dricker det är ju fantastiskt. Ja. Sen kanske jag egentligen tycker att när man kommer upp till Franken så blir det mycket roligare öl och även lite mer västra mellan Tyskland eller de nordtyska pilsnarna egentligen är bättre öl liksom. Men München har ju förstått det här med hur man ska dricka. Och det är också det med en enliter sejdel kan du ju inte ha så kraftiga smaker som när du har en litet pilsner i glas. Har du varit på många oktoberfest? Jag har bara varit på 2 oktoberfest, men jag har varit väldigt mycket på de stora ölhusen i München. Annars har jag väl nästan varit årligen i München under stora delar av mitt liv liksom. Men oktoberfesten har bara blivit 2 gånger. Karnevalen i Köln 4 gånger. Och sen har jag varit på lite så här andra folkfester och Schützenfest och sådär. I Köln har de ju Kölschen. Ja, det är Kölschen. En härlig ölstil. Det är härligt. Det är ju en ljus ale men med sin egen individuella stil. Och det är att man får de här små glasen. Så man får en ju kall och färsk. Och så fyller de ju på nya glas tills man säger att man ska betala. Och så jag tycker att ritualen. Ritualen är fantastisk. Jag och min fru körde ner till San Sebastian med bilen. Och då åkte vi via Köln. Vi hade ingen ambition av att åka till Köln just. Men vi stannade till. Det blev bra liksom i hela reseplaneringen. Sådär. Och då slog vi oss ner vid domkyrkan. Jättefint, ser ut som Mordor i Sagan om ringen kanske. En jättefin domkyrka. Det är en av världens främsta katedraler. Ja, alltså. Otroligt på många sätt. Och så slår man sig ner där på torget bredvid. Och så kommer de ut liksom med så här coasters och så kölsch. Mm. Små glas. Jag vet inte om det finns något likvärdigt köket här. Men alltså, om vi tar kryddburkarna som referenser. Typ det här är ett kölschglas. Oerhört liksom. Tunt glas. Raka. 2 deciliter höga. Högst. Ja, högst, det är normalt. Alltså. Det finns någon variant för högre. Men det är inte många som använder. Det normala är de 2 deciliter. Sen så att de fyller på hela tiden och drar ett streck. Så när du betalar så lämnar du in coastern. Och där har vi också så här, hur dryckeskulturen och minnet kan vara med och påverka känslan för när man dricker det hemma sen. Enda gången de frågar hur många det ska vara, det är om det är någon gammal servitör som kör den gamla stilen. Då kanske man har suttit 2 timmar och druckit öl och man är 4 pers och ingen har någonsin frågat om hur många. Och plötsligt säger han 5 öl beställt. Och då ska man svara ja. För då tar han det 50 själv och säger skål och svepar. Det är ändå. Det är också väldigt... Köln är alltså huvudstaden för den tyska karnevalen. Och det är helt framförallt under karnevalsmånaderna. Det är ju 4 riktigt dagar när det har crescendot. Men det börjar flera månader innan. Och det är helt galet. Alltså då, folk, går man in på banken så får man inte ta ut pengar om man inte dricker sveper ett glas champagne innan, eller sekt. Och de klipper av slips. Går man med slips för när alla skulle ha slips sådär jobbmässigt. Så, då
klippte, damerna fick klippa av alla slipsar de här dagarna. Och det, allt är knasigt, allt är bara tvärtom. Och liksom, det lever kvar där, medeltida karnevalen som fanns i Paris och Italien och överallt. Den har fortfarande fullständig folklig förankring i Köln och Düsseldorf och några till precis där. Så det, jag tycker, följare om ni är unga, relativt unga och kraftfulla och orkar åka på semestrar där man dricker och festar och dansar då, och bara ska göra en enda sak i livet, då ska ni åka till Kölner karnevalen. Den är alltså före fastan, så den är precis när man aldrig tänker på att planera resor någon gång där i februari, mars, i år är det tidig påsk, så i år är det väl början om några veckor redan. Men det är det roligaste som finns. Man kommer dit som ung och jag var 4 gånger och det var i min ungdom och alla. Men gamla, du dansar på ett ställe och så plötsligt blir det långdans. Alla håller varandra på axlarna och dansar. Och så dansar man in och ut i olika pubbar och krogar och hamnar på en helt annan krog. Man får inte ha lämnat någon portfölj för man hittar aldrig tillbaks. Gamla tanter så här kommer fram och ska sminka dig eller tvingar dig att dricka någon konstig likör. Eller ungdomarna har sina egna liksom diskon där alla är utklädda och dansar liksom med vissa förstäder. Och mitt inne i stan är liksom barnen festar naturligtvis och utklädda och äter godis och som kastas ut från karnevalstågen. Det liksom infattar alla, från de yngsta till de äldsta, och hela natten. En gång på morgonen när jag var på väg hem till hotellet, klockan var 4, man kommer gående där, då plötsligt kommer 30 pers helt vitmålade och alla har blåsvisselpipor i munnen och trummor hängande på magen och bara dog, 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 pip, pip, dog, dog. Och så går de, har säkert gått så i flera timmar liksom, klockan är 4 på morgonen. Det är helt sjukt. Det vad som helst kan hända. Allt, bara det är parodiskt, så är det tillåtet. Och alla dricker kölsch. Och alla dricker kölsch. Ja, okej. Okay. På tal om hur en upplevelse kan göra att en smak är... För mig är ju kölsch inte bara en ljus ale som görs i Tyskland, utan det är liksom hela min ungdomsupplevelse av en fantastisk folkfest. Ja, nej, men jag tror verkligen på just den här grejen att gillar man någonting eller liksom vill uppleva en dryck så tar man sig till rötterna av den här drycken. Mm. Men vi är rätt dåliga på det i Sverige. Vi har väl inte riktigt, det är väl snapsen och akvaviten va, som är kopplat till akvavit eller till midsommar. Hela sillen är ju... Sill är ju liksom inte i första hand en god rätt, utan just en sån här fantastisk tradition. Mm. När man sitter på Pelikan eller Kvarnen eller något sånt där och eller Operabaren eller något, och så kommer en sån här liten jungfru eller gumma med immande sprit, och så har du din sill och din ångande potatis i restaurang Silver, och du sitter där med en kamrat och kanske en söndag eftermiddag eller något. Den upplevelsen, och en öl naturligtvis till det, då är ju liksom drycken och snapsen någonting helt fantastiskt. Mm. Och punchen är ju också en sån sak. Mm. Det är ju en god likör, den är jättehäftig att blanda cocktails på, som börjar återuppmärkas nu. Men den är ju också väldigt mycket att gå tillbaka till 1800-talet. Studentkultur och borgerliga kultur och officerskultur och liksom hela den världen, att man liksom försätts i. Ja, men du har rätt, vi har flera avsnitt att göra det. Jag tänker att vi ska testa här nu från samma bryggeri, från Stigberget. Mm. Då har vi den här. Existens, essens, transcendens. Ja, men det var djupt. Den ska vi testa nu, från Stigberget alltså. Mm. Långburk, 440 milliliter. Hur stark är den här rackarna? Stigberget är väl lite grann för IPA som bräckeriet är för suröl i Sverige. De har väl ändå liksom fått lite grann sin klass som den främsta IPA. Även om Hop Notch finns ju också, som är väldigt IPA-inriktad. Jessica Heidrich och några till. Men det är en av de stora IPA-kungarna i Sverige. Och en del av det västsvenska ölundret. Ja, verkligen. Nej, men det mesta de gör tycker jag är liksom relevant och bra. Så vi har testat någon Rauchbier och så vidare från deras sortiment. Och så här, även om jag inte dricker det, så är det, jag förstår ändå att det är bra. Jag älskar liksom. Den här var kul. Den har i och för sig det sötbeska, men lite mildare. Men sen har den en kryddighet. Den är god. Ja, den är god. Den är absolut god. Den är kul också, men den är lite komplex. För att den har de här kryddorna. Det är nästan lite toner. Vi provade ju suröl i förra avsnittet. Och det finns någonting av det här du har i gösen. Den här som finns någon liten ton av i även. Mm. Där? Ja, men det tycker jag.
ganska lika varann på ett sätt. Fast jag tycker att den får liksom inslag av de här grövre ölen som vi testade innan. Den är mer lättdrucken. Den första där, West Coasten. Jag tror den här blir bra att testa direkt efter. Jesper Binzer. Här har man ju då gått in, all in för det här med bizarra burkomslag. Men inte han artist på något sätt. Jag tror att han är... Ja, det är därför. Vi gjorde ju liksom... När vi testade julöl. Ja. Eller? Ja, jag tror att det var julöl vi testade. Ja, just. Då missade vi ju att vi testade någon öl som ett av Sveriges största hårdrocksband har. Så var det. Så var det. Och vi stod och funderade på om de höll på med musik. Och är det därför det är ett skelett? Eller... Ja, vi fick 100 som skrev arga kommentarer. Ja, men att vi borde ha förstått liksom, att det där var... Ja, det var inte Helicopters. Det var In Flames, ja. Var det. Okay. In Flames-gänget var det som hade gjort den ölen. Jesper Binzer, känner till honom. Kommentera här under så får vi lite allmänbildning där också. Ren fräsch doft. Ganska här, mild. Doftar inte så mycket, men... Det är från Brygghus 19. Riktigt bra öl som jag har testat. Eller testat, jag har druckit den många gånger just för att den är väldigt bra. Ja, det var trevligt. Den här blir en... Om det här är lite mer citrusdrivet så blir det här lite åt krydd, honung, lite mer så här honung. Smörigt nästan, va? Ja. Mm. Och dessutom en grapefrukt eller pomeransbäska, kanske mer pomerans. Står det någonting som leder oss i någon riktning här? Alltså, engelsk marmelad med skal, pomerans, grapefrukt, de här bäska citrustonerna. Kanske där emellan. Vad tycker du? Ja, men det skulle man nog kunna ha den. Jag gillar den. Vi ser om vi kan jämföra mot typ Omnipollo. IPA. Fåkö IPA. Omnipollo är ju en klassiker i det här laget som har gjort väldigt mycket bra. De mer har sitt eget bryggeri sedan några år. De brukar ju vara Lego-bryggeri. De har ju sin Beer Church i Sundbyberg också. Just det där. Ja. Har du varit där? Nej, men jag har en god vän som var inblandad. Det var ju ett annat bryggeri som startade, tog över kyrkan och gjorde det till bryggeri. Och då var han inblandad, så han pratade rätt mycket om det. Men sen lades det ner och så tog om dem på. Och det här är ju också mycket gästtoner i doften. Aningen. Alltså det är gott. Nu är vi ju liksom i toppskiktet här tycker jag. Undrar om den är aningen sämre än den där kanske på något sätt. Alltså att jag är inte jätteförtjust än måste jag säga. Jag skulle skjuta den lite tillbaka. Lite tillbaka där. Det är mycket sån här mjölkjäsnings... Ja, men jag gillar det. Så av mig får jag en, okay. Lite bättre betyg där. Skulle knappt... Jag tycker det här är ändå det bästa. Jag tror ändå den här också är med där. Ja, absolut. Den... Nu vill jag få öppna den här. Ja, nu är det där. Jag är ju gammal nog för att ha liksom levt med att alla läskedrycksflaskor hade en liten flärp. Så här kunde de ibland se ut i utlandet, men i Sverige var det en lång, inte en ring, utan bara en metallflik som var ganska svår att öppna om man skar sig på lätt. Men man visste att när man hade lyckats, då fanns det en sockerdricka, pommack eller champis eller loranga eller något sånt. Och så hade man de här fina små korkarna. Du skrev den där listan till mig över öl du ville att vi skulle prova, och jag liksom kunde inte alls känna igen eller relatera till den på något sätt. Det var inte bara, utan det var det här att det är rabarberipa som jag tyckte var lite roligt. Ja, men det ska bli jättekul att testa. Blacksta Brygghus rabarberipa. Den har en otroligt fin doft. Och men jag har inte druckit den tidigare. Jag bara 6% blev intresserad på det jag läste om den. Det står Varbro Kvarn här. Okej. Okay. Är det att de köper spannmålet därifrån, tror du? Eller? Jag vet inte. Har du varit på Varbro Kvarn? Nej, det har inte varit. De tar ju verkligen odlingen av spannmålet till en ny nivå och mal det själva. Och vad roligt. Nils Oskar handlar mycket därifrån. Vad roligt. Det var ju rökigt där. Ja. Är det en rampbir eller? Mycket rabarber. Varför är den rökig för? Har den rökt maltet eller? Jag tror det är lite rökt malt. Om det inte bara är någon kryddning som är det. Men nej, det måste vara någon form av rök. Ripa som den kallar den, alltså rabarberipa, är bryggd på råsaft från rabarber som odlats ett stenkast från bryggeriet. Drycken är bryggd i liten skala på ett hantverksmässigt sätt i Blacksta i Sörmland. Ingredienserna är källvatten, kornmalt, rabarber, humle och jäst. Ofiltrerad för smakens skull. Men då skriver ingenstans att den här på något sätt är rökig. Vilket
jag ändå känner att man borde göra. För smaken är, den smakar typ som Rauchbieren vi testade till jul. Alltså väldigt mycket rabarber också. Det här är inte IPA skulle jag säga. Det här är en helt egen ölsort som nog ingen annan har gjort. Det är nog liksom en helt egen. Den skulle gå in i kategorin övriga om man hade liksom satt som domare i någon ölmässa. Alltså. Jag tycker om den, men den är väldigt speciell. Väldigt speciell. Kul att testa om man provar lite öl ett gäng sådär, men jag hade aldrig druckit den här. Ska man vara negativ så har rökigheten en viss ton av doften av en liksom en gammal askkopp dagen efter. Men ska man vara positiv så finns det en syrlig, fräsch rabarberton och ändå att rökigheten går ihop med humlebäskan på slutet. Mm. Mm. Jag tycker den är spännande, men jag kan inte riktigt bestämma om jag tycker den. Vi sätter den där. Tycker om den. Ja, men där, vi kan sätta den där någonstans. Rökigheten blir kanske lite som där tills vidare, men det är möjligt att jag kommer skjuta fram den om jag dricker den flera gånger i livet. Ja, det kan du få göra. Om du dricker den flera gånger i livet så skjuter du fram den. Ja. Ja, men vissa smaker måste man ju uppleva 16 gånger enligt sensorikerna innan man kan uppskatta det. Ja, det förstår jag. Negroni är en sån drink till exempel. Kaffe är en sån drink. Absolut. Öl överhuvudtaget. Humle alltså. Och. Jag tror att den första ölen... Ett sött vitt vin kan man ju gilla första gången man mäller en söt cocktail. Man bara doppar fingret i som barn. Men det, många saker måste ju tillvänjas. Jag testade Mariestads tror jag som första starköl. Mm. Och hade väldigt svårt att förstå hur man överhuvudtaget kunde tycka att öl var någonting gott. inte för att jag... nödvändigtvis dricker Mariestads så ofta, men det är fortfarande så att man är vant sig vid smaken. Den här ölbäskan och så vidare. Vi tar sitt till Bulldog här. Mariestad är ju en välgjord normal öl liksom, absolut. Det är inget fel med den, men jag förstår att det inte är det. Egentligen tror jag det är lättare om man ska få folk att börja dricka öl just som i Tyskland. Då börjar de ju med Berliner Weisse mit Schuss, eller det som Hamburg kallar Alsterwasser, alltså en lätt öl med mycket körsbärsaft eller så. Det är lite så, eller som en radler, man blandar fruktsoda eller Sprite, hälften med öl. Nu är det Sitting Bulldog, IPA. Mm. Mm. Exakt, den här Sitting Bulldog, 6,4%. Det här är gott. Tycker jag är väldigt trevligt. Ganska snäll i bäskan, men ändå inte mesig. En lätt bra söt, kropp också. Bra kropp, mycket malt. Det är gott. Mm. Gillar den. Skjuter fram den lite, alltså. Ja. Så här kan jag känna. Mm. Beroende på vad man är på för humör så kan den här nästan vara med i toppen. Ja, men det har du helt när man inte vill att det blir för citrusdrivet eller experimentellt så är det inte dumt. Känns lite mer klassiskt. Bra till grillat, bra att dricka som det är. Det hade inte varit dumt att grilla nu. Nej, det skulle vara trevligt. Ja. Jag har slut på grillkål tyvärr. Jag har beställt. Kommer på måndag. Får du komma tillbaka. Kommer du grilla med svan i närtid? Ja, det tror jag kanske inte. Men samtidigt var det någon som berättade att de hade skjutit, det var den här igår, de hade julbord och de hade skjutit massa svanar som var i vägen som åt upp parken sådär. Så de hade 12-14 de hade fått skjuta. Och de rökte dem och tunnhyvlade dem och la dem på julbordet. Och de gick åt så snabbt så att ägaren själv aldrig hann få provsmaka som man hade hoppats för de hann ta slut. Det var gott alltså? Det var tydligen jättegott. Så det, om jag får en ny svan så, jag hade ju tänkt att koka någon form av böffer på gång på att om jag får en ny, men kanske borde jag röka och tunnhyvla istället. Ja, varför inte? Påfågel vore gott. Vad är det sämsta du har ätit? Det är helt klart levande bläckfisk. Alltså hjärndöd men fortfarande levande surpropparna. Det påminner mig om ett inslag från extrem överlevnande Bear Grylls när han typ dyker på ett gammalt skeppsvrak och behöver hitta någon form av energi då. Och då hittar han en bläckfisk. Och då berättar han, jag tror jag minns rätt då när jag säger att han behövde bita av ansiktet på bläckfisken för att den skulle dö på ett korrekt sätt. Okay. Kanske går att klippa in just den sekvensen i avsnittet, jag vet inte. Men det påminner mig om just det. Så varför åt du? Jag var i USA och bodde hos Gunilla då när vi hade träffats. Så bodde jag ett halvår hos henne i Harlem. Och hon hade en god vän som jobbade som frilans också, men mycket för Sveriges Radio. Och P1 hade beställt ett avsnitt där liksom det skulle vara någon gourmet som prövade den här sydkoreanska då grejen. Så åker man ut till en bit från Manhattan så finns det ett område med väldigt mycket sydkoreaner. Jag glömmer bort vad det heter nu igen, någon timme med tunnelbanan, och där är det väldigt populärt på svensexor och sånt.
i Sydkorea, att man då som ett mandomsprov äter den här rätten. För det är en färsk bläckfisk, du har dödat hjärnan så den i huvudet finns inte kvar. Och så delar du liksom bara de här stora tjocka armarna i bitar. Och de lever, alltså de har fortfarande reflexerna kvar någon timme. Så när du tar in i munnen suger de sig fast i munnen. Och skulle du försöka svälja det helt som några har gjort och suga den fast i halsen, då dör du. Så det ska man inte göra. Men man måste liksom, det är som hårt gummi och du måste bita sönder dem tills de inte har någon sugkraft. För det är alltså jättefarligt att svälja dem hela. Du måste bita sönder det till en massa och sen sväljer du det. Finns det en film på det? Nej, bara ett radioinslag. Stadsradion. Men det smakar egentligen ingenting. Det är jättehårt gummi. Och det suger fast och biter det mer eller mindre i munnen. Det är nog det värsta jag äter i mitt liv. Kanske vi ska göra om den här rätten i något tillfälle. Vi ser. Från bläckfisk till vad vi ska testa näst då. Ja. Nu är det två. Jag har inte testat någon av de här. Trågrällarkonserv. Modus operandi IPA. Ja, men modus operandi är ju den här prövat. Det är ju en sån här gammal klassiker som fick mycket... Och Sundbybergs IPA. Uppmärksamhet när den kom. Jag tänkte, det kommer väl på någon anspelning på, vad heter det när likstelhet, heter inte det något liknande? Jo, kanske jag. Men det här med... Är det där de försöker anspela humle? Jag skulle tro det. Men jag kanske blir ute och cyklar. Nu är det Sundbybergs IPA. Mm. Den här var god. Ja, men då. Ja. Fräsch, snygg. Välgjort. Det där var ett wildcard som vi bara tog i farten nästan. Sundberg och sedan dö möt våren i Södertälje. Vem är det som sjunger? Glöm Reimersholm med slask och snö. Det är Ulf Peder Olrogs. En av hans klassiska visor. Det handlar om hans gamla moster som han hoppas få ärva en gång. Hon har fått för sig att hon ska åka på semester till Italien på våren för att det är så kallt och hemskt. Och då tyckte han att det kostar för mycket pengar, så då kommer han dit och tycker det är mycket bättre att hon ska åka till då Sundbyberg eller Södertälje. Det är de resmålen hon tipsar. Han tipsar henne. Vad tycker du? Jag tycker det är god. Jag tycker det är bra. Någonstans här liksom i den... God och ganska snygg etikett. Mm. Mm. Liksom, den är inte så klassisk, men nej, jag tror inte. Den är välgjord. Ja, den poppar. Jag skulle inte ha den fullt så långt fram, jag skulle kanske kolla ett steg längre. Den här tycker jag ändå är en av de bästa. Vi ser den. Vill du ha fram den? Lite fram den skulle jag faktiskt säga. Modus IPA. Oj, jag är på att slå sönder glaset. Jag undrar vad jag kan få tag på nya. Ja. Kanske i önskarbutikerna, eller servera, eller på Amazon. Kommer du ihåg? Kommer du ihåg när vi spelade in första gången? Nej. Jo, då tappade du ett glas. Jag gjorde det. Det gjorde du sannoliken. Ja, hemma hos dig? Ja, hemma. Så det var inte tyvärr mina Edvard glas, utan det var något dyrt du hade köpt för det först. Nej, du var orolig för att det var arvegods just. Ja, just det. Åh, fy. Ja, det är... Kim klipper in ett litet klipp från just den händelsen precis nu. Nej! Oj, det är förlåt, väl ingen fest förlåt. Utan... Aj. Tvärket och be om ursäkt med. Var det ett älskat... Nej, det var arvegods, inte. Eller? Men nu ska vi se vad modus IPA. Skål! Mm. Mm. God också. Väldigt god tycker jag. Den här har ju mycket av det här liksom som en mörk lager eller så. Mycket rostade smaker, breda smaker som man kanske inte känner en IPA plus i IPA-humlen liksom i det hela. Men det är mycket humle, men det är mycket också en smakrik rostad ale i det hela. Jag tycker, alltså den påminner ganska mycket om, eller på något sätt så blir den lite samma genre som Sitting Bulldog. Ja, den kanske har lite... Det blir inte så citrusdrivet liksom, utan det blir någonting annat här. Karamelligt. Kan du ge lite Sitting Bulldog? Mm. Tack. Sitting Bulldog, samma... när man har druckit den här innan så har Sitting Bulldog lite... Du vet hur gräsfrön luktar om man går och sår gräs. Ja. Sitting Bulldog har lite av det. Det är ju humletoner. Sitting Bulldog är lättare också. Ja, kanske. Den här har ju mer malt. Den här har mycket rostad malt i smaken. Medan Sitting Bulldog har mycket snygga, gräsiga humletoner. Om man handlar liksom det här segmentet här.
då har man en riktigt bra. Det är 2, 4, 6, 8, 10 öl som är, som jag tycker är jätte, jättebra. Då tror jag inte att det är så många som skulle bli besvikna över det. Den där. Serra Nevada, alltså jag liksom hittade någonting, hittade tillbaka den genom den här provningen. Och sen så tror jag kanske den där. Ja. Faktiskt. Det är jättesvårt idag. Är det, jag skulle behöva egentligen gurgla med att spotta mig. Du får köra en topp 5 då. Ja, men då är vi ju här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Topp 6 har vi där. Och om du vi tar... har en topp 6, jag kommer inte så mycket längre. Och då ställer jag frågan så här, för att vi ska få en topp 3. Hade du valt de här tre eller de här tre? Nej, men jag hade valt de två i mitten. Här har vi topp 2. Den här hade vi ju gemensamt, va? Ja, det hade vi. Så det hade måste vi. Ju ändå bli ett måste liksom, att testa. Aha. Men i övrigt det är skitbra att göra det här. Ja, det är alltså, jättebra grejer. Möjligtvis att de här två är lite speciella. Så de kan man överväga om man känner att man gillar det som vi pratade om, att de smakar. Men ska man ha ölprovning ska man ju ha udda grejer också. Ja, alltså då borde man, har man ölprovning hemma, köp allt det här. Det här blir en skitbra ölprovning. Ja, och med detta sagt nu så vill jag tacka för att ni har tittat. Tack för att vi fick komma hit, träffa dig, ta del av din kunskap, hänga med din köksö. Nu ska vi testa tre öl som du aldrig har testat, det är jag helt säker på. Är det sant? Ja, jag är hyfsat säker på att det är sant i alla fall. Okej. Ja. Tack för att du har tittat, vi ses i nästa avsnitt.